Den människan som uppfann brädspelet schack. Nu måste jag rida på en väldigt konstig häst. Att någon gubbe för länge, länge sedan så bara... Det här skämtet är 45 minuter långt. Gå tillbaka till hästhandlaren, va? Jag vet inte varför fel på den här. Den rider i 30 meter, sen svänger den bara. Vi har tagit ett brädspel om det här. Kom nu löpare så går vi.